Ja. Kära vänner. Nu är det speciellt tycker jag. Ja. Vad ska man säga? Ja, vad fan ska man säga? Det mesta verkar vara lögn. Ja. För att inte säga förbannad dikt. Styrbord eller babordikt kanske man ska fråga sig. Det handlar mycket om havet. Handelsvägar. Strategiska naturresursflöden. Förträngningar. Det moderna kriget är inte vad krig var igår. Nej. Informationen ligger ju liksom med i alla de här tre delarna. Det blir ju inte just så mycket kinetisk militär verksamhet om man inte kan kommunicera med varandra, koordinera insatserna. Det går ju dåligt, ja, det fattar alla. Även i den minsta delen så är det just informationshanteringen. Så den är liksom på något vis, ja, ekonomi är ju också informationsberoende. Informatik. Ja. Information, ja. Ekonomin. Illusioner, schamaner, förtroenden, mot bättre vetande till och med, numera. Ja. Fantastiskt. Det är en ny vecka. Det är måndag. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja, tänk så det kan bli helt enkelt. Det är jättemärkligt alltihopa, tycker jag nog. Ändå, fast ändå helt förväntat. Men det är ju det där liksom, det är, ja, det brukar ju, eller i princip alltid så är det ju som man förväntar sig i den meningen. Men det som skiljer är att det alltid är lite värre. Kaninhålet är lite djupare. Det är ju det. Och det här med att hinna tänka efter i förhållande till den takt som känslorna utvecklar sig. Eftertanken. Den kranka blekhetens monument. Det är ju det. Att komma på att de här känslogrundade värderingarna som jag håller mig med dem. De är ju inte så där jävla 100 sen och jag förstår det. Jag måste släppa taget. Ja. Det här är ett folkbildningsprojekt. För de som inte har förstått det än. Det ska poängteras och pekas. Men det blir ju ett otroligt viftande med pekfingrarna där. Titta, titta, titta. Och sen får du ihop det här till en helhet. Men att det behöver vara så, vad kan det bero på egentligen? Det är den där the seeking. Here they seek him there. Men det var väl en illusive pimpen eller då, va?
Ja, man vet inte. Ja. Men först och sist, det största av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Men nu gäller det faktiskt att i den situationen vi befinner oss i det här landet och inom den här schatteringen, att vi så att säga gör det vi ska. Och det vi ska göra, det är att fortsätta med folkbildningen. Hur gärna man än vill fastna i enskilda perspektiv och skita i resten bara. Ja, för visar man att jorden är platt till exempel, då ordnar sig det med bankerna. Mm. Bedrägerierna försvinner, människors utveckling, den bara skenar, det är bara det som behövs. Eller så är det ju inte så, nej, det är ju inte så, nej. Ja, det här är speciellt och ni är otroligt speciella. Ni är otroligt speciella. Tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det kan man inte säga nog många gånger nu. Att ni delar, att ni tänker till, att ni sätter ihop olika händelser som egentligen inte samverkar vad det först ser ut som. Men sen när man börjar mäta parallellt så förstår man att det finns ju samma intressegrupperingar inblandade hela tiden. Mm. Och då är det kanske inte riktigt rimligt att skita i det där, nej. Det är ju inte det. Och som sagt, det här i tidevarv som dessa. Civilisationers fall. Den västerländska civilisationen. Eller egentligen ocivilisation. Samma jävla träsk. Sen fan vet när alltså. Sen fan vet när. Mm. Kaninhålet är djupt, djupt, djupt. Mm. Och samtidigt kan man inte göra som någon gjorde i Calcutta. Man river en soptipp. Mm. Nej, råttorna satt ju liksom inte kvar och väntade på att dö bara. Nej. De grupperade ut då istället. Det var kanske inte så lyckat, nej. Så kan man nog inte göra med det här. Man måste fånga upp. Ta nådpunkter i det här. Bröd och skådespel. Mat. Civilisationers fall. De primitiva känslornas. Ja, det kommer liksom fram att det är inte så bra med dem, att man låter dem styra, att man låter intellektet så att säga ligga på hatthyllan för alltid. Det är ingen bra grej alltså. Nej, det fria tänkandet minsann, ja. Ja, det kan man ju tänka sig. Mm. Galerna, filmerna, idealen. Mm. Det är speciellt. Vi kan börja lite udda idag faktiskt. Vi kan tala om wrestling, om kraftsport, om MMA, stora arenasporter. Nästan som Colosseum. Filmens värld ska vi ju bara inte tala om. Mm. Det finns en MMA-kille där, Childsonen alltså, och ja, jag gillar inte honom så mycket från början. Nu gillar jag han mer.
Mycket mer. Han tog bladet från munnen och liksom sa som det var helt enkelt. Angående sin egen karriär och sitt eget förhållande till ja, prestationshöjande preparat. Och, och sen föreslog han då på något vis att det här borde ju faktiskt, vi borde ju säga som det är istället. Ja, men annars börjar vi på samma spår som vi inte vill vara på igen. Eller fortsätter kanske bara. Och det verkar så onödigt. Det kommer landa i verkligheten förr eller senare. Det kanske lika bra att ta tag i det på en gång. Här förleden så frågade jag, tog det upp det senaste också. Då frågar man ju Dwayne Johnson Rock där om The Rock. Om, ja, hur var det med det där egentligen och så vidare. Och det är han Kjellsonen på det där också. Det här med att förbjudna kroppsegna substanser verkar ju jävla märkligt alltså. Tänk att det är tillåtet i Grekland och tal. Kan man gå och köpa de här kroppsegna substanserna hur som helst och använda dem hur man vill liksom. Händer ingenting. Men här i Sverige är det lite annorlunda av någon anledning. Men vad kan det vara för någonting, tror jag? Svårt att veta kanske. Ja. Udda som fan i det alla fall. Det måste jag säga. Inte så kanske, nej. Ja. Varning, varning, varning då. En gång sätter man den ena foten framför den andra och börjar gå. Så när man hittar ett kaninhål kanske man kommer på hur det vill se ut där. Nere i kaninhålet. Men problemet är att det finns alltid nya saker att titta på. Nya saker som inte alls var på så sätt som man tänkte sig. Det var liksom större, det var liksom mer. Ja. Det finns liksom ingen återvändo därför att man har liksom gjort en insikt och insikter, eller insedda insikter går inte att göra oinsedda. Nej, det gör ju inte det. Och gör man ändå, försöker då, så kan man vara säker på att tomheten växer i en själv. Till slut blir det bara tomt och det mesta ter sig tämligen meningslöst. Det finns liksom ingen mening i det här längre. Nej. Det är det som är liksom problemet när man har den känslomässiga disposition som låter de primitiva känslorna höra hemma där de främst själva vill. Ja. Man försöker inte motverka det där. Man vill vara 5 år och ha allting på hela jorden själv, ensam. Men det är nog dumt alltså. Och man har på något vis lämnat det som var, även om man inte vill erkänna sig, och för all del, det går att sprattla en hel del i den ändan. Det ska man inte förneka alltså innan. Och när tomheten hinner växa bra långt. Den psykosociala ofärden i samhället, är det någon som tror den har varit större än nu? Nu snackar vi psykosocial ofärd alltså. Att den materiella ofärden är större, det tror jag alla förstår. Så det kan vi skita i liksom. Och du säger ju en del då, jo men det är ju det som spelar all roll i världen. Möjligen. Eller inte. Faktiskt. Det är, ja, speciella tider. Det får man ju säga. Och tidevarv komma och tidevarv försvinna. Släkten följa släktens gång, va? Går den inte så härlig i jorden? Jag tror det. Men för att vi ska kunna uppleva det här härliga med jorden så krävs det väl ändå en viss närvaro i nuet. Allting kan ju inte vara intäckt i framtida förväntade
eller känslor, och allra minst om man kanske, ja, inte har liksom disponerat sammansättningen särskilt rimligt. Man är lite femåring där, det blir risk att man blir besviken då. Det beror på hur pass utvecklad disposition man har, helt enkelt. Det handlar om individens utveckling. Självbild är ett centralt begrepp. Själen är ett centralt begrepp. Själen består av en oändlig massa självbilder. Så kan man säga, ögonblicksbilden av själen över tid. För vi lär oss. Det gör vi också. Antingen man vill eller inte. Och sen kan man naturligtvis omfamna eller förkasta. Ta till sig eller förkasta. Men mönstren, de går ju igen, det är konstigt. De här båtbilderna, jag delar ju helt, det är helt bara båtbilder nu, det är helt, ja, väldigt konstigt alltså. RMS Lusitania. 1911. Lusitania och Mauritania. Fast de inblandade i något stort skeende under förra århundradet. Det verkar som de här båtarna alltid är inblandade i stora omvälvande händelser. Inte sällan. Det som skapar ett momentum som gör att enorma konflikter kommer iscensättas. Det är konstigt. Är det någon som sitter och skickar upp de här bilderna, tror? Kan det ha med folkbilden att göra? Jag är lite besviken. Var är fåglarna? Var är fiskljusarna? De verkar ha... Vad fan heter det? Fiskljusrede heter det så? Nu är inte Conny med idag. Det är jag bara. Ett fiskljusrede. Eller heter det bo? Kanske. Ja, det gör det kanske. Jag vet inte. När blir bo ett rede och ett rede ett bo liksom? Ja, kan man fråga sig. Sådana där grejer är viktiga. Men det verkar inte vara så mycket tid just för Ospreys just nu. Kan det vara en passage som är lite överspelad? Ja, vad handlar det om? Det handlar om ekonomi också, det vet vi. Ja, vi vet att det handlar om det här systemet med banker. Vi har haft ett centralbanksystem. Sverige har världens äldsta centralbank, men det har ingen betydelse. Vi kom inte med idén, liksom. Den kom någon annan med. Så. Ja, just det. Och han där, Palmstruch där, som hade för mycket utlånade kreditivsedlar i förhållande till vad han hade mynt i valvet, vilket... Ja, det var en säkerhetsbrist. Alltså de här utestående pengarna hade alltså inte motsvarande värde i valvet. Ungefär som om det har för sig gått kanske lite finansiell tillgångsprisinflation. Någon egentlig värdeökning finns det ju inte. Nej. Så man kan nog nästan misstänka att det kommer någon form av anpassning till det där. Har det förekommit några tecken på att centralbankerna ligger lite skabbigt eller skrynkligt till? Jag tror det, va? Hur var det med den där Libanons centralbank? Vad var han, Hariri där som kronprinsessan åkte ner till? Den där, ja. Och revisionen av den där, vad kom de fram till? Hade de finansierat terrorister? Vet ni? Vad får man inte ställa på det gick då? Vem var det som gjorde den revisionen, Montro? Och sen blev det ju ett jävla liv där också. Det var direkt efter det, i samband med det nästan, kan man säga. Det small så in i helvete. Och Hariri som hade varit på semesterresa på Ritz-Carlton i Riyadh hos MBS. Som känner Putin. Som känner Donald Trump. Ja, han känner numera Xi Jinping också. Vad konstigt. Vad ger mig fan på att han känner Erdogan med? Ja. Kan ni sitta ihop? Jag vet aldrig.
Man vet aldrig helt enkelt. Det är speciellt och det kommer ju så mycket konstiga saker. Och, ja, det dök upp en grej från arkitektuppror i Sverige. Ja, det finns alternativ till fyrkantiga lådor. Då menar man på något vis att Petter Stordalen bygger inte sådär jätte seriöst alltså på det viset, utan det blir enklast möjligt att bara, det blir liksom sådana här hus som är Calcutta, ja. Det som lokalpressen myntade begreppet storstalin eftersom det ser ut som en postkommunistisk byråkratibyggnad. Eller förvaltningsbyggnad kanske. Ja, man vet ju inte. Men man skulle ju kunna tänka sig så här om man skulle ta in en förvaltning på man ringer till Manpower och frågar, kan vi förlåna lite förvaltning? Så, ja. I Sundsvall måste det bli så för att någon måste kunna skära emellan, måste vara lite business emellan liksom. Så, ja. Men då skulle man kunna tänka sig att det där huset skulle kunna användas till någonting. Ändå. Det ser ju ut precis som det vore ett sånt hus också. Inuti. Det är, ja, det är små kontorsrum alltså egentligen. På något vis. Så märkligt. Så märkligt. Ja. Och ja. När man har hittat en pittoresk plats i centrala Göteborg. Men får reda på att Stordalen ska bygga där också på storstalinistiskt vis. Ja, han har ju bolag ihop, Storstalin, med Stureplansgruppen Vimal Kovacs och Jakob Wallenberg faktiskt, vad konstigt. Kan de här någonting om narkotikahanteringen? Kan de här någonting om övervakning av hotell och restauranger? Mm. Varför görs alltid knarkaffärerna på film upp på hotell? Och ändå underrättelsetjänsten har aldrig kommit på idén med att förse hotellet med erforderlig utrustning för att kunna hantera den frågan. Och glömde det. Mm. Hon gjorde väl det kanske. Mm. Fast det är klart, det kan man ju inte gå ut med upp. Så därför är det inte så många som vill bli filmade när de är på hotell. Mm. Man kan säga att det förmodligen är fler som har blivit filmade på hotell än vad man först tänker sig. Mm. Så är det nog också. Storstalin säger i alla fall då i norska tidningen Dagbladet att allt är ett skådespel och den norska hotellkungen erkänner att allt inte är som det ser ut och sen kommer det lite olika haranger om hur han lever sitt liv och sådär och det är inte alls som man men det kan det kanske vara på lite fler sätt då, alltså menar jag, då är ju inte det någonting som avviker från det gängse mönstret. Han saknar ledaregenskaper, han saknar massa sådana. Tänk vad konstigt, och ändå lyckas han så där bra. Mm. Ja, nu är jag ju inte säker på att Storstalin är liksom riktigt storstalinsk. Nej, det är nog kanske inte så, nej. Men mycket har varit i säkert innan det kommit på sig. Men till vilken omfattning och det får vi se helt enkelt. Ja. Och ja, de tog emot lite coronastöd, ja. Häpnadsväckande nog. Mm. 342 miljoner norska kronor. Mm. 850 miljoner står också, så det, ja, jag vet inte. Det är ju lite
Totalt kanske det är, jag vet inte hur det är. Betalt skådespel alltså. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att optiken måste vara tydlig. Det måste man göra. Och det dog en rappare då som hette Freddy. Eller Fredde då. Och en, ja, Erdelenius, han skrev att min fine vän Freddy är död. Så fel och dumt, vila i frid, vännen. Och sitter Freddy med en, ja, vad ska man säga, försiktigt sagt vargliknande hund i knät, mer eller mindre. En rejäl pjäs. Ja, vad ska man säga? Agnes Wold, som inte följer den här Erdalenius, hon ser det där och säger, så förfärligt sorgligt, en sån fin hund alltså. Och Dalenius säger, det är inte hunden utan den fantastiske mannen på bilden som har gått bort. Agnes Wold, hon tycks tycka till. Om det hände ena hände andra. Det var så långt gånget så att när hon var expert i, ja, det 91:a ämnet eller sådär, så sa katten till morsan, du tror inte det är något lurt med det där liksom, att hon är expert på precis allt alltså. Verkar inte det lite märkligt trots allt alltså? Nej, men morsan, hon satte näsan i vädret och fnös liksom. Sådär. Nu hade hon bestämt sig att Agnes Wold var bra. Man kan säga att nu är det nog inte riktigt så bra som det var då. Nej, det tror jag inte. Agnes Wold. Skulle hon kunna vara en sån skådespelare som är till för att hålla utbildningsprojektet igång? Hålla drivkrafterna verksamma. Men det ser nästan lite så ut, tycker jag. Men det kan ju vara fel. Catch-up-effekterna i dagens omslagsbild, ja. Ja. Och det här är konstigt med catch-up alltså. Det är mycket konstigt. Faktiskt. Catch-up-effekt. Allt kommer på en gång då. Det är ju lite så. Tänk om det är där vi är nu. Tänk om vi är i begynnelsen på catch-up-effekten. Kan det vara så? Finns det några tecken på att om man tittar på det här totala moderna kriget och dess beståndsdelar, finns det något tecken någonstans på att, ja, informationen finns ju i alla tre delarna. Men finns det något, så den går inte liksom att avsluta på något vis eftersom den finns med även i den kinetiska delen. Om man tänker att man ska köra ett totalt globalt krig så. Den finns med hela vägen. Den tar aldrig slut, den där informationen. Eller informationshantering. Och betydelsen av den. Ja. Ekonomi. Ja. Centralbanker. Inte bara i Libanon. Nej. Kanske även på annan. Vad gjorde Recep Tayyip Erdogan för länge sedan med den turkiska centralbanken? Skulle det kunna ha varit planerat redan då för att leda fram till det här nu? Det här nuet som vi nu upplever. Ja, man vet ju inte riktigt. Nej, det gör man ju inte. Men statskuppen klarar han sig ifrån. Och skulden kommer att falla där den ska hamna. Så är det också. Ja. Signa Holding är Österrikes största privatägda fastighetsbolag med tillgångar värderade till 263 miljarder kronor. Och vid utgången av 22 bolag grundades 2000 av den tyrolska entreprenören René Benko, som sedan har haft en exceptionell tillväxt. Idag slåss han för imperiets överlevnad. Finansiell tillgångspris, inflation kanske.
Ja. Nu förs ett sista samtal med investerare med förhoppningen att säkra en finansiell livlina och undvika en konkursvåg, uppger två personer med direkt kännedom om bolagets förhandlingar till nyhetsbyrån Bloomberg. Signes portfölj omfattar bland annat Chrysler Building i New York, tyska KDV i Berlin. René Benko ska ha uttalat att hans strategi utgår från tanken att endast katolska kyrkan och drottningen, numera kungen av England, ska kunna skryta med en jämförbar portfölj av unika platser. Signes akuta pengabehov är uppe i nära 6,3 miljarder kronor. Men sannolikheten för att hitta en lösning bedöms som låg, uppger anonyma källor och pekar ut imperiets komplexa kapitalstruktur och förpliktelser mot ett dussintal dotterbolag som en av svårigheterna. Mm. Och så har de det där Credit Suisse, alltså UBS Warburg, som bank. Mm. Warburg, ja. Centralbanker. Mm. Kan det vara något? Kan det vara ett samband? Mm. Vi släppte en film, Free People's Movement, om Warburg-familjen, just i de här tiderna faktiskt. Vilken tur är när kommer till så. Det kan vara så också nu alltså. Det kan vara så, det kan inte, behöver inte bara vara liksom, och så singlar det ner liksom. Nej. Det behöver inte vara så. Det måste man säga är fantastiskt. Och det här med centralbanker och privatkontrollerade räntebelastade skulder och påverkansmöjligheterna av det cirkulerande penningmängden. Det här fanns ju inga mekaniska kopplingar och sådana grejer. Nej. Och om de här egentligen tjänar de här egennyttosyftena till 100% och inte, det finns liksom ingen allmän nyttig funktion med centralbanken idag. Ja, i sin nuvarande form och tappning som vi brukar lägga till. Mm. Ja, då är det ju som det är liksom. Ja, och den här Argentinas Milei då, han säger att centralbankens stängning är icke förhandlingsbar. Han tänker stänga den där alltså. Mm. Ja, 10 december kliver han in. Mm. För det är bråttom. Mm. Det kan man säga är en allvarlig situation för det valutafinansiella systemet på jorden. Det kan man säga, det nuvarande. Mm. Minst sagt skarpt läge, eller milt uttryckt skarpt läge. Ja. Och det är ju premiär på den här konspirationspjäsen på Dramaten den 9. Huh. Ja. Där måste det ju finnas någon i alla fall som har funderat på det där med banker. Det tror jag. Ja. Sådär. Ja. Jag vet inte. Argentinas tillträdande president Javier Milei sa på fredagen att stängningen av landets centralbank, ett underskriftskampanjlöfte, var en icke-förhandlingsbar fråga enligt uttalande från hans kontor publicerat på X då, eller på gamla Twitter då. Ja. Ja. Det där är... Mm. Vad ska man göra då? Eller händer det någonting nu här snart? Har de valt den här premiären med omtanke, omsorg? Nationalscenen. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Det kanske bara är att försöka dra ett löjets skimmer över pianister. Mm. Eller också finns den djupa staten och då är det här, ja, då blir det ju som det blir i alla fall, och då har ju Dramaten gjort vad de har gjort då. Ja, jag vet inte.
Det kanske är ungefär som de där, vad ska vi med dem till? Det får vi se faktiskt, det ska vi se. Mm. Ja, det är ju speciellt, måste man säga alltså. Mm. Mm. Och ja, fantastiskt är det ju. Den här Göteborgsandan, de där som inte vill ha hans fula hus där. Ja. Det råder en tystnadskultur på Göteborgs stad, och socialtjänsten, berättar samhällsanalytiker Maria Wallin, alltså expert i de här sammanhangen. Ska du göra karriär i Göteborgs stad, så håll tyst alltså. Det är samma sak som att Göteborgsandan blir ju därmed då, om det skulle vara stämma alltså. Och det får man nästan misstänka att det gör faktiskt. Mm. Det är inte så många som vill ha det fört till torgs då, att man är inblandad i korruption. Det tror jag inte. Så den här tystnaden gäller vad då? Mm. Någon form av ursäkta, oegentligheter som inte ska komma till allmänhetens kännedom. Ja, men ja. Så Göteborgshandlaren är väl korruption då, om vi ska dra det dit än. Ja, man vet ju inte alltså. Man vet ju inte. Eller så börjar man veta det nu. Det går som en anka, låter som en anka, ser ut som en anka, luktar som en anka. Flyger som en anka. Mm. Det finns egentligen inga tecken på någonting annat än att det är en anka. Mm. Tystnadskultur Göteborg, grundad av. Mm. Ja, ja. Gustav II Adolf. Ja, då var han kung, ja. Mm. Sen blev det en riksföreståndare sen då. Mm. Axel. Mm. Det var han Palmstrucks farsa som finansierade Gustav II Adolfs krigen. Visar på att han finansierade lite av Göteborg också. Lite grann. Mm. Men det sitter inte ihop. Inte alls faktiskt. Det är det som är så fantastiskt. Fast det sitter ihop, men ändå inte då på något vis. Nej. Nej. Och den här, vad ska vi säga, kallar den för helt hydran eller? Ja. Urtidsmonstret, kanske en krak rent utav. En, ja. Mm, den gömmer sig i djupet. Det var liksom själva prylen. Mm, med den. Den syntes inte så bra. Nej. Det är ju lite eljest kanske. Mm. Och i USA då? Spelar det någon roll för landet? Den amerikanska ekonomin är toppen. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Och det amerikanska valet kommer slå in här, har vi sagt. Ja, de amerikanska valen kommer till och med att slå in här. Mm. Det kan man ju tänka på. Och det gick inte så bra för den djupa staten att stoppa Trump inför 16 och 20, så lyckas man då fuska till sig vinsten, eller lyckades man fuska till sig vinsten. Mm. Och däremellan så satte då Donald Trump pålarna, eller stommen, till grunden för det som skulle komma, som vi befinner oss i nu, som utgörs av det här folkbildningsprojektet. Det är bara om individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Det gäller både stort och smått faktiskt. Det gäller globalt också. Och man kan väl säga, om den djupa staten naturligtvis då finns globalt, så vill det nog fan till att man hanterar det här på många håll samtidigt. För annars lär ju den
kraftsamla ganska omgående. Till där det börjar bli uppkäftigt. Mm. Så är det också. Och det där är naturligtvis viktigt att minnas nu. Plattformarna. Vem skapade vad och varför i det här? Mm. Hur har det blivit? Vad var egentligen bitcoin? Vad är egentligen bitcoin? Vad är egentligen centralbanker? Ja, egentligen skulle man ju kunna säga så här att centralbanker borde ju egentligen bara vara någon form av clearinghouses. Alltså. Ja. Det borde ju bara vara det alltså. Mm. Ja. Och man tror ju mycket på, fast pengar är vad det är nu rent implicit alltså, så tror man ju det spelar en oerhörd roll vad man sätter för namn på den räntebelastade skulden med en löptid. Ja. Mm. Det gör ju liksom inte det. Det är samma sak ändå alltså. Mm. Valutan är alltså vad den är. Ja. Och det spelar ingen roll om man skriver på skuldhandlingen som banken bokför som en deposition i banken. Alltså en monetär deposition. Depositionsbeviset, ja. Mm. Ja, det där är ju jättekonstigt alltså. Och ja, nu är ju det här så långt gånget och nu är vi inne i ett bryt där, så det börjar bli strul med de här centralbankerna. Ja, och den djupa staten har inte lyckats med att få bort Donald Trump som är commander in chief då. Mm. Nu, han är ju inte president då, för det är underlivsporslinet då, eller resident då. Mm. Och sen har vi den där konstiga historien där, ja, runt 1870, den här Ulysses Grant. Eller 1871 ska vi säga. Mm. Och sen har vi då Andrew Jackson, I Killed the Bank. Det var en centralbank det alltså. Ja. Det verkar liksom nästan sitta ihop ju ändå, om man tänker. Det kan man ju tycka faktiskt sådär. Redan där, så behöver man, ja. Och sen kan man ju nysta lite, leta lite, vem gjorde vad där egentligen? Finns det sådana här namn som Warburgs? Kanske finns det Wallenberg, men det vet jag inte. Det, jag tror de var rätt flitiga redan tidigt, alltså nästan direkt alltså. Mitten på 1800-talet där så. Jag tror att de var noggranna med att dölja. Det kanske berodde på att de hade något att dölja. Någonting som inte skulle gå att genomföra om det kommit till allmänhetens kännedom. Det vet man ju inte. Men man kan nog säga så här, med hänsyn taget till utvecklingen i landet så, ja, det måste ha varit en särpräglad Göteborgsanda som, ja, fanns över nejderna, den geografiska ytan. Mm. Ja, det där. Ja, jag tycker det är märkligt alltså. Ja, och Donald Trump lät alltså den djupa staten genomföra det här valfusket. Så man inte säger att det är Donald Trump själv, för det är inte det. Och människor vaknade till en större utsträckning plötsligt, och ja, kaninhålet var helt plötsligt där för väldigt många. De började kliva ner i det här och konstaterade att, men vad fan, det är ju 10 gånger här nere också. Ja. Och går man ner en nivå så finns det 10 till omgående alltså. Det är jättekonstigt. Ja. Och det här med det politiska, den politiska kulissen, röstningarna. Mm. Hur är det egentligen i Sverige? Ja, där finns det ju inget politiskt parti som ställer sig upp och säger att den djupa staten existerar. Här har vi inte någon institutionaliserad korruption, och det kanske säger allt som behöver sägas. Mm. Det måste man nog misstänka alltså, att det beror på någonting. Ja.
det där är ju liksom... Ja. Man kan väl gissa att antalet politiker som... Det är klart, några skådespelare lär det finnas också, annars är det inte möjligt. Det är nog rätt många som är tysta som har känner att obehag, tomhet inom sig kanske. Ja. Ja, faktiskt. Speciellt alltså. Och folkbildningsprojektet går ju precis exakt som det ska alltså. Mm. Och nu börjar ju viskas i vinden om att den svenska centralbanken och den äldsta på jorden. Mm. Den som har stått för bankregleringen av det moderna banksystemet till jättestora delar. Det är något konstigt med den där. Han till Dena verkar, ja, kanske inte nedstämd, men ja, verkar lite, ja, tvehågsen i alla fall. Ja. Och de underrättelsetjänsterna och all den verksamhet som har förekommit, bland annat till exempel det här med 6 januari som skulle vara då närmast ett revolutionsförsök från Donald Trumps sida. Det var nerlusat med underrättelse folk som pushade för att det här skulle bli stökigt och dant. Ja. Ja, mycket märkligt alltså. Och de här sakerna kommer ju att belysas nu. Övervakningsfilmerna är släppta. Man säger att alla borde se de här. Det bevisar en massa saker i den här frågan. Ja. Mm. Och Donald Trump, han måste ju förklara att han är oskyldig. Det kanske han kan göra genom att visa det. Bevisa det. Och visa att någon annan gjorde det. Mm. Så kan det ju vara. Det kanske gäller i fler fall. Mm. Men då måste de ju planera det här jättenoga. Mm. Så det är antingen massa jävla goda skådisar inblandade eller så är det rätt många som har fått oemotståndliga erbjudanden. Ja, man vet ju inte med det där. Alltså det är konstigt alltså. Mm. Ja. Och det kommer ju på liksom viskningarna om att nu kommer man försöka mörda Donald Trump. Ja. Man spekulerar i olika tidningar alltså nu. Och jag vet inte. Det vore ju ett teaterstycke det också. Ja. Det var en inspelning, det var många inspelningar som redovisades idag i Sundsvalls tidning av de här mordförsöken och man hade ju faktiskt dokumenterat det där rätt ordentligt. Man hade helt enkelt gjort en gedigen övervakning alltså. Mm. När man tog de här när de skulle genomföra det här. Man hållit dem under uppsikt en rejäl stund helt enkelt. De visste precis vad alla hade sagt och gjort och varit och ja, jättekonst, märkligt. Ja. Mm. Skulle man kunna tänka sig att ja, man vill ta reda på hur många riktiga jävla stolpskott det finns i ja, vissa strukturer inom den amerikanska statsförvaltningen eller kanske för den djupa statens räkning verkande individer kan man också uttrycka det som. Mm. Kanske man har uppmuntrat till det där. Instigerat det. Får vi se det? Ja. Vi kommer nog att få se något sånt. Det låter som det. Ja. Ja. Man får väl tänka sig att det blir lite spännande. Och det här är ju en gammal historik med ja, med allt från Ivar Kryger till Dag Hammarskjöld till
jag vet inte vad Olof Palme, Bert Karlsson där innan. Bernt Karlsson, förlåt. Det har varit några sådana där prominenta statstjänstemän som har strukit med längs resans gång. Och det är alltid inte, men det är ofta ensamma galna mördaren, eller så är det mystiska terrororganisationer. Men i dagens läge så går ju inte det lika bra som det har gjort, därför de flesta nu tycker ju direkt då att ja, men vänta här nu. Det är IS. Ni har ju mutat IS. Ni har haft de telefonerna. Vad har ni inte hållit koll för? Det är ju konstigt. Det där caset med... destabilisering. Ja, det är ju uppenbart att man har skickat miliser i migrationsrörelserna. Det är helt uppenbart. Men att man helt skulle strunta i att övervaka dem från den sida som motverkar den djupa staten. Nej, så är det inte. Nej. Men samtidigt måste man fiska så mycket det går. För det går inte att ha människor med djupa staten mentalitet inom förvaltningar. Det går inte. Nej. Undrar om regeringskansliet står för någonting intressant i vad som nu kommer. Undrar varför han, argentinare, skulle han minska på förvaltningen? Kanske är det så att det försiggår. Man vet ju aldrig riktigt, bara för man är på, säger att man tillhör samma parti, så verkar ju de här rhino-figurerna, de verkar ju vara klara tecken på att det spelar väl ingen roll. De verkar mer lojala mot den djupa staten helt enkelt. Sin egen nyttomaximering skulle man kunna säga också. Ja, fantastiskt, men det verkar svårt att få till det här, och något inbördeskrig alltså. De här människorna som säger att det ska bli inbördeskrig kanske kan börja med att slå upp vad det är för någonting, ett inbördeskrig. Och skulle de här människorna då vara utbildade i då strida i grupp, alltså växelvis framryckning och skytelinje med utan djup och allt. Det har de tränat på alltså. Nej, jag vet inte riktigt om det är så. Och på strategisk nivå, från regional nivå och uppåt, är inte det svårt? Det blir ju rätt många människor då, om man ska kunna liksom göra något. Är det verkligen möjligt och rimligt att tro att de, ja, men får ju var och en tänka ut själv alltså. Men varför säger man sånt? Ja, det kan man undra. Det finns frågetecken på det, om man säger. Egentligen inte, men det är dumhet, eller så, ja, är det som det är. Och ja, det här med vänster, höger, ja. Och så när djupa staten, om djupa staten existerar, borde man ju kunna slopa nu, kan man tycka. Faktiskt, men nej. Och underlivsporslinet, han är risig alltså nu. Faktiskt. Och det här med krig alltså. 72% av amerikanska folket är emot att ställa upp i ett stort krig, och 30% av dem mellan 19 och 29 år, 30% alltså, mellan 19 och 29 år säger att de hellre ger sig till fienden än att kämpa för USA. Jag vet inte, hur är det här i Sverige egentligen? Flygpiloterna vet ju i alla fall att, eller flygchaufförerna, då vet vi i alla fall att de jobbar ju för lönen, det är helt säkert. Så det är bara att höja lönen för motståndarsidan då, så stannar piloterna hemma. Det är ju speciellt det här, måste jag säga. I övriga vapenslag så
är det inte liksom en större nödvändighet så att man har en annan moralisk modell som man jobbar efter? Nej, det är inte nödvändigtvis så alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det är speciellt överallt alltså. Får man säga. Faktiskt. Och det här med Åkesson väljer att skada vårt land. Peter Wennblad i Svenska Dagbladet. En ledare idag då. Och Åkessons utspel kan ju ha varit planerat. För det är ju liksom mycket, mycket udda. Och börja snacka om imperialistkrafter och såna här grejer. Och inte ett ljud om den djupa staten. Nej. Men det finns ju ingen människa med en halv fungerande hjärna ens som tycker att det är liksom det är rimligt. Då vill vi höra den rimliga förklaringen. Och var det inte viktigt alls någonting var viktigt med att lära befolkningen någonting, utan det skulle liksom det här skulle ske på något, när övergången skulle ske på något, hur då liksom? Ja, jag vet inte. Han sa, det är konstigt, vi kommer tillbaka till det flera gånger. Så det är inte det alltså. Och det snackas inte så mycket om djupa staten. Och i svenska står det så här då i alla fall. Och, det anstår ett parti som har uttryckt anspråk att sitta med i en framtida regering att medvetet sabotera för den regering som man samarbetar med nu alltså. Och det är också gjort när du väljer att skada vårt land alltså. Ja, jag är inte så säker på det med vårt land och vilka som man... I ett land där enskild nyttomaximering verkar ledandet, då kan man ta med fan inte prata om vårt land. Det kan vara en prata om sitt liv och hur man tänker prioritera för att gynna sig själv. Varför får man ens idén om att det är något annat? Det är ju liksom löjligt. Ja. Och Jimmy Åkesson har varit Sverigedemokraternas partiledare i 19 år. Han är Sveriges mest rutinerade politiker. Och inte ett ord om den djupa. Han känner helt enkelt inte till vad regeringskansliet är för någonting. Och han känner inte till sådana här ja, riksdagsdirektörer. Och, han har ingen aning om de här grejerna. Nej. Han visste således exakt vad han gjorde och vilka konsekvenser det skulle få när han klev upp på scenen på partiet landsdagar i helgen i ett ytterst känsligt läge där Sverige är utsatt för omfattande desinformation samtidigt som främmande makt försöker sabotera det svenska NATO-inträdet. Då valde Åkesson att kasta en verbal termosbomb från talarstolen. I svepande ordalag där islam och politisk islamism blandades hejvilt förordade Åkesson ett talstopp för moskébyggen i Sverige och han krävde också att existerande moskéer ska kunna konfiskeras och rivas om de sprider antidemokratiska värderingar eller svenskfientlig propaganda. Liksom att kupoler och halvmånar och andra attribut som tjänar som islamiska monument ska rensas ut från svenska städer. Han sa ju någonting om det. Ja, det var väldigt konstigt. Oh, det passade faktiskt precis in på en växande del av omvärldens uppfattning om Sverige. Och den djupa staten. Men den pratade inte Jimmy om. Det är ju konstigt att han inte har kommit på det. Ja, det kanske inte handlar om det svenska rättssystemet heller. Ja, det vet man ju inte riktigt alltså. Ja, det dröjde självklart bara minuter innan samma konton och kanaler som tidigare har spridit desinformation om att Sveriges regering står bakom koranbränningar. Nu började... Det började distribueras på nyheter då. Nyheten att samma regering vill jämna muslimska helgedomar med marken.
Ja. Men hur, men då kan vi väl säga så här då. Och om vi leker med tanken, den där inbördeskrigstanken, vi leker med det caset. Ja. Hur många svenskar då tänker sig då? Men nu organiserar vi det här och sen gör vi vad då liksom? Hur tänker de? Eller behöver vi inte, för det finns ingenting att kriga mot. Eller ska man river alla moskéer och sånt. Mm. Vad blir det då? Ja. Jaha, och det här ska såklart bekämpas då. Det offentliga måste, precis som i exempelvis Frankrike, kunna få vidta åtgärder mot moskéer som sprider våldsbejakande och antidemokratiska budskap. Vem har finansierat de här för det första? Mm. Och vilka ligger bakom den finansieringen i grund och botten? Mm. Svenska underrättelsetjänsten är inte inblandade i det här. Mm. De är inte beroende av FRA. Nej. Nej. De har brevduvor med specialglasögon, så de ser dem också. Eller hur fungerar det här egentligen? Ja, konstigt alltså. Det är så en erfaren politiker som Jimmy Åkesson, naturligtvis fullt medveten om syftet med utspelet på landsdagarna, var knappast att värna Sveriges intressen, utan att värna Sverigedemokraternas. Ja, det verkar ju som det är alltså. Ja, terrorforskaren Magnus Ranstorp, som är kanske ingen stor favorit i den här stolen eller fåtöljen. Han var snabbt och konstaterade att Säpo och polisen har redan idag bra koll och motverkar radikala islamistiska miljöer. De behöver ingen hjälp utifrån, allra minst från vilt svingande politiska förslag, skrev Ranstorp på plattformen X då. Och menade Åkessons förslag är direkt kontraproduktiva och försämrar Sveriges redan svåra säkerhetsläge och ökar terrorhotet mot svenskar och svenska intressen. Ja, det finns ju lite sådär blandade tolkningar att göra på det här. Alltså, mot svenskar och svenska intressen, det måste vara ekonomiska intressen då, antar jag. Och vad kan det vara för några ekonomiska intressen? Det är företagsintressen. Vilka företag kan det möjligen vara då? Ja, det vet ju inte vi naturligtvis. Nej. Och det här svåra säkerhetsläget, är det säkert att det försämras? Det kanske är en stor teater som storstaden säger nu. Men det måste få upp befolkningen på tå. Ja, kan det här vara något sånt alltså? Ja, det vet man ju inte. Mm. Ja. Ja. SD tror att partiet vinner på att ytterligare exploatera konflikten mellan muslimska värderingar och svensk sekularism. Är det inte kanske så att de här muslimska värderingarna är implementerade av någon också? Det var ingenting med det här saudiska upproren. Mm. Det var inget sånt. Den där Sharif. Ja, och den där Rashid. Mm. Men, och det där City of London. Det där Balfour-deklarationen. Det där Sykes-Picot-avtalet. Den där Gustav Oscar Wallenberg. Det där avtalet i Lausanne. Mm. 1923. Mm. Ja, märkligt, märkligt. Ja. Mm. Och jag vet inte, de där billiga grejerna tror jag inte är någonting som man får falla för i det här läget. Det kan man säga, då är man dömd att göra, vad ska jag säga, lite mer begränsade analyser helt enkelt. Mm.
Ja. Och det här med att någon lojalitet då gentemot politiker och andra sidan då och ja. Och Åkesson hade inte ens förvarnat Kristersson om sitt utspel på landsdagarna. Mm. Trots att han med all sannolikhet förstod att det skulle leda till reaktioner och risker som regeringen behövde sanera. Ja. Ja. Mm. Jimmy har gjort heroiska insatser för folkbildningen. Måste man ju säga. Mm. Ja. Det, ja. Ja, som sagt. En befolkning har ju den ledning det förtjänar förstås. Så då fan hinner Jimmy. Ja. Det är lite så. Får man tänka på det också. Mm. Hur jävla värdelös den är alltså. Ja. Ja, vi får se. I alla fall. Men det är ju många som fortfarande inte ser det där för vad det är alltså. Och ja. Och när Tidösamtalet samarbetet inledde skrev Expressen i en ledartext den 3/10 att det nu var upp till bevis för Sverigedemokraterna. Sverige kan inte ha tunga företrädare i riksdagen som låter som nätkrigare eller radikaliserade källarpredikanter. Antingen förstår SD vad som krävs i den nya rollen eller så kommer Sverigevännerna att skämma ut vårt land i världen. Mm. Vad säger det i ljuset av ett fall där den djupa staten faktiskt existerar? Mm. Ja. Ja, det är mycket speciellt alltså. Och jag tycker det verkar... Ja. Jag tror inte man ska ha så ett så ledar... skapsfritt ledande helt enkelt, då behövs det inte alls, då kan man liksom låta bli det. Mm. Det blir ju politisk chef då, ja, faktiskt, ja. Och någon frågar, i samtliga utspel och helvetesgångna händelser iscensatta? Ja, svaret på den frågan är ja alltså. Och naturligtvis, jag är rädd, men vi judar kan ju inte bara sticka härifrån, ifrån Malmö. Och ja, det är klart att Dagens Nyheter måste ju stå på lite här nu. Och det är klart att om statens Israels form och tappning är under en ganska, ett starkt ifrågasättande, då är det kanske inte, ja då är det väl inte så lätt. För vad är då judendomen utan Israel idag? Ja, då, det består ju i så fall av dem. Religiösa. Mm. Och jag vet inte om i en allt mer sekulariserad värld om den här religionen är kortet för framtiden. Jag tror att självbildning är grejen. Mm. Jag tror att de inre värdena, de inre värdenas upplevelse, mm, är en mycket mer viktig fråga än religion. Mm. Men det är upp till mig. Men i den här principen ligger ju också naturligtvis att alla måste faktiskt ha rätt till den här tanken, till känslan. Man måste få tro på vad man vill. Det är bara så. Mm. Och religion kan med fördel därför förbli en enskild fråga. För den som finner det lämpligt. Men det är ju alltså upp till resan. Den själv avgör den saken.
Jaha, och Kristina Lindqvist i Dagens Nyheter. Vems barn ska sitta inlåsta på obestämd tid i konungariket Sverige? Det är ju lite impertinent nästan, och det är klart att vi behöver förvaltningsassistans. Och för varje lagförslag i kampen mot gängen kommer nya hårdare bud från politiker som betraktar demokratin som ett problem. Rättsstaten står farligt lågt i kurs. Ja, om det handlar om det svenska rättssystemet och att det är grovt ifrågasatt från internationellt håll, då kan man väl kanske säga att då är det ju som det är. Mm. Och kanske handlar det om ren utmattning när den enda TV-man orkar med i gamla avsnitt av Seinfeld, eller om permanent nostalgi. I säsong 7 försöker Kramer, jag har inte sett några sådana där. I alla fall får Jerry att testa hans nya badkar, hett vatten, iskall luft från fönstret. It's like Sweden, man. Sweden, ja. Ja, det är mysigt när amerikanerna pratar om oss. Ikea, ABBA. 100 skådisar som heter Skarsgård. Vi finns. Ja. I veckan skrev Financial Times långt om hur gängvåldet skakar Sverige. Och det var inte fullt lika mysigt. Inte för att texten är obalanserad. Såväl privatiseringskaos som ojämlikhet om skolhaveri nämns faktiskt. Men texten är kuslig på det sättet att, som det kan bli när ens egen värld skildras utifrån. Liksom. Som en spegel på något vis. Sedan är det onekligen speciellt att se företrädare för gamla vitmaktpartier få så stort utrymme. Men Richard Jomshoff är trots allt ordförande i justitieutskottet, så det blir säkert en alldeles normal intervju. What scares me is that you were trying to fight non-democratic citizens with democratic rules, säger han. Han säger faktiskt så. Mm. Ja. Vad det icke-demokratiska syftar på är lite oklart. Handlar det om att en inneboende slags kvalitet hos vissa människor eller om ideologi? Jomshoff borde ju veta, eftersom Sverige inte är Ungern som man brukar säga. En alldeles normal politiker i ett normalt land där de demokratiska spelreglerna tydligen är en källa till oro. Demokrati. Har vi demokrati? Är befolkningen medveten och upplyst om vad alla partier pysslar med? Och förstår de? Är de insatta, engagerade? Finns det transparens i processerna? Finns det mörkningar? Finns det begrepp inom rättssystemet som är skapade för att hålla befolkningen ovetande, oförstående, icke ifrågasättande? Kan det vara så? Ja, det kan det nog vara. Ja, reglerna håller på, som bekant, att omförhandlas. Vistelseförbud för människor som varken är dömda eller misstänkta för brott. Visitationszoner, anonyma vittnen är sånt som ligger på bordet. Ja. Avlyssning utan brottsmisstanke är redan igång. Vad gör alla dessa nya lagar med Sverige, undrar Aftonbladets Oisin Cantwell. Om man istället undrar hur den här dansen går till, så vill Sverigedemokraterna numera låsa in människor på obestämd tid utan brottsmisstanke. Ja, någon måste peka ut nästa steg för att det vi står och vilar på ska kännas naturligt. Mm. Den logiken tycks fler känna till, även närmare mittfåran. Idén skriver ledarkrönikören Jörgen Huitfeldt med häpnadsväckande lätt hand om risken för att enskilda misstag döms till hårda straff. Det är sånt man får räkna med. Jaha. Kan det här vara en del av folkbildningen? Folkbildningsprojektet. Människor ska tänka efter. Människor ska reflektera. Känna efter. Mm. Ja. Mm.
Är det här vi påpekar att en rättsstat som regel hellre friar än fäller om det ska ske på felaktiga grunder? Det här är konstigt alltså. Vad ska man göra här alltså? Ja. Det är mycket speciellt alltså. Faktiskt. Det är en intuitiv uppmaning om solidaritet att se sig själv i andra. Och om man aldrig ser sig själv där. I Sverige tycks själva premissen för rådande politik i vidare mening vara den att slå olika. Göra människor statslösa, strypande yttrandefriheten för folk utan svenskt pass. Utvisning för brister i levnadssättet. Ja. Faktiskt. Rättsstaten, ja. Demokrati. Vad är de värda, de där orden? Lite som inflation, va? Inflationsbegreppet. Ja, konstigt. Konstigt. Och kriget har kommit närmare Sverige, hävdar och Volodarski igår. Och ja, det där är lite konstigt faktiskt. Det här med gränserna. Putin-regimen. Den ryska statsledningen kan man också säga. Men så billigt är det alltså. Man har alltså inte bättre argument om man håller på med sånt jävla trams. Liksom. Ja. Speciellt är det i alla fall. Och ja. Migrationsrörelser. Miliser. Men nu går de med något andra hållet där. Kanske milismänniskorna har på domståndliga erbjudanden. Man vet ju inte. Man vet ju inte det. Nej. Ja. Och nu låter Donald Trump precis som historiens värsta demagoger i Dagens Nyheter idag. Och ja, tonen går ju som den går hela tiden, den här melodin alltså. Och jag vet inte, nu ska det förändras i alla fall. Invandrare som förgiftar nationens blod, politiska motståndare som lik skadedjur måste utrota. Detta dundrar personen som mycket väl kan bli USAs nästa president, och det rapporteras knappt. Man kan raljera över Donald Trump, fnissa åt hans felsägningar och avfärda honom som en fähund, men man bör inte underskatta honom. Han räknades ut inför valet 2016. Han räknades ut efter den historiska stormningen av Kapitolium 2021. Och han räknades ut efter republikanernas katastrofala mellanårsval 2022. På en del håll räknas han ut nu också, eftersom han riskerar långa fängelsestraff för att ha försökt vippa om kulldemokratin. Ja, nu är det ju så att det där är en republik alltså. Ja, mycket dumt. Trumps rättegångar inleds sannolikt under våren, men ingen vet säkert när de börjar och längre de pågår och var de landar och vad som händer då. Konstitutionen förbjuder inte dömda brottslingar att ställa upp i presidentval eller den styra landet, i varje fall till dess att högsta domstolen gör en annan tolkning. Man kan hoppas att en fängelsedom rågar måttet från flesta väljare, men det är inte alls säkert. Trump har en oöverträffad förmåga att vända sånt som släcker andras politiska karriärer till sin fördel istället. Och ja, den här mugshoten där, det kommer jag ihåg den. Enormt populär. Eller överraskande. Föga överraskande, enormt populär. Till och med. Ja. Mest av allt är han ett vandrande realtidsexempel på vad som händer när grodan i den berömda metaforen får koka i kastrullen tillräckligt länge. Tänk efter. För 7 år sedan fick hela det republikanska partiet över en ljudinspelning. Alltså, de fick panik över den där Trump skrävlade om att ta kvinnor på aggregatet. Då. Könet står det här. Men, ja. Idag kan han låta som den värsta sortens diktator utan någon i partiet säger ett knyst. Ja.
kampanjens svar. Det som har problem med Trumps språkbruk kommer att få sin tillvaro krossad när han blir president igen. Republikanerna vill inte kommentera. Exempel, i oktober rasade han i en intervju mot invandrarna som förgiftar vårt lands blod. Jaha. Häromveckan stämplade han under ett tal sina politiska motståndare som vermin, alltså skadedjur, och som måste utrotas eftersom de ljuger och stjäl val. Hotet mot USA kommer inifrån, förkunnade Trump, som för säkerhets skull sedan upprepade allt samma skriftligt i sociala medier. Man kan diskutera om de retoriska likheterna med världens värsta demagoger då, eller historiens värsta demagoger, är en slump eller planerad i förväg. Men detta är hans instinkter. Enligt vittnen ska Trump vid ett tillfälle ha klagat för sin stabschef John Kelly att amerikanska generaler inte var lika lojala som Hitlers. Kelly har i sin tur beskrivit Trump som en person som beundrar tyranner. Kritikerna, däribland Joe Biden, drar paralleller till nazismen. Trump-kampanjens svar. Det som har problem med Trumps språkbruk är snöflingen vars tillvaro kommer att krossas när han blir president igen. Ja, företrädare för republikanerna vill inte kommentera. Väljarna tycks inte bry sig nämnvärt. Utanför USA rapporteras det knappt längre. Det är djupt illavarslande. Ja, kan man ju säga. Faktiskt. Och Alex Schulman, det här Jimmy-utspelet då, som är också i samma riktning. Ja, det kan man ju säga. Är speciellt. Ja, nu måste nog många ta sig samman här och börja fundera på vem som säger vad med vilket syfte faktiskt. Det är så. SD-ledarens tal om att riva minareter är närmast ett sabotage mot Sverige, hävdar Wolodarski nämligen. Men Jimmy Åkesson slutar inte bara extremismens cirkel, han öppnar en ny alltså. Och det här valet på landsdagarna då, det innebar ju inga större problem för Jimmy. Han blev partiledare igen då. Och ja, vad ska man säga? Men det kanske är som en buss det där. Alltså det är ett verktyg, Sverigedemokraterna. På något vis. Men då får man ju göra det klart för tillräckligt många sådär. Det är ju så. Så är det ju. Annars går det inte. Inga människor med en halvfungerande hjärna missar allt som brister i den politiska apparansen. Ja, det är lite sådär alltså. Först de vanliga tongångarna om Sverige. Och detta älskade land som en gång var tryggt men som nu går fullständigt åt helvete. Sverige är farligt, Sverige är otryggt och så vidare. Men som mörkna Åkessons blickar och släppte han en bomb. Han gjorde det klart att han inte var bestoppa etableringen av nya moskéer utan också riva eller konfiskera befintliga moskéer där det beskrivs eller bedrivs antidemokratisk propaganda. Han lade också till minareter, kupoler, halvmånar eller andra attribut som tjänar som islamiska monument i stadsbilden och bör helt tas bort. Och det här är oerhört konstigt. Det är klart att man måste ha rätt till sin tro alltså. Ja. Och det blir ju ett problem då. Ska man då bestämma att någon tro är bättre eller sämre, då är den ju inte fri alltså. Och jag vet inte hur man har tänkt där riktigt. Kanske man inte har tänkt så mycket på, eller så har man ju tänkt på mycket och det här är en del av det. Så kan det vara faktiskt, ja. Ja, festligheterna fortsatte. På scenen spelade Ultima Thule och en rörn Björn Söder skrev på X då att the circle is complete liksom. Han som är jätte
jätteduktig på ekonomi. Alltså, love these guys. Det var som om Söder ville göra gällande att partiet till slut hittat tillbaka, att partidagarna och Ultima Thules nationalistiska sånger på scenen äntligen fört partiet hem igen. Tillbaka till kärnan. Det är ju konstigt, det där nationalist, alltså nation som begrepp i det här. Mm. Det finns alltså folkstam, alltså då. Menar man då att det finns en? Ja. Ja, jag vet inte. Kanske Jimmy vill förklara hur det fungerar. Vad börjar en ras och vad slutar den? Exakt. Finns det sådana när det gäller människan? Eller nation, innehåller det begreppet någonting annat? Är det den konstituerade geografiska ytan kanske? Eller jag vet inte. Det är det ju inte, alltså. Det här är ju ett jävla mishmash. Det här är en del av det svenska rättssystemet. Varför tar man inte upp det för? Nej. Nej. Ja, det är ju speciellt, alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Bilden av ett regeringsanpassat Sverigedemokraterna är inte sann. En vanligt förekommande idé om det moderna Sverigedemokraterna är att partiet skakat av sig den värsta extremismen. Att man sett till att bli smarta och regeringsfärga, tajta kostymer som nu går ledigt i maktens korridorer som smälter in i vilket sammanhang som helst. Titta på dem i riksdagskorridorerna på väg till utskottsmötena, så naturliga de är, som aldrig har gjort annat, alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. Konstigt, alltså. Åkesson sa ju tidigare lite annorlunda, men nu har det blivit mer de islamofoba dragen är ännu tydligare, eller mer tydligare skulle jag säga. Men det vi ser är inte nedtoning, det är radikalisering. Ja. Jimmie Åkesson är lugn som en ko, för han vet vad han ska med sitt parti. Ja. Det här kanske man att också just nu pratar om att riva moskéer skulle nästan kunna uppfattas som en diskret saboterande verksamhet. Mm. Läget eller uttalandet försämrar säkerhetsläget allvarligt. Ja, det stärker bilden av att Sverige är islamfientligt. Ja. Vi har inte heller gått med i NATO. En Erdogan kanske plockar upp det här, så terrorforskare Magnus Rantorp idén. Och det fick han snabbt rätt i. På söndag morgon var det turkiska medier fulla av Åkessons hot. Svensk rasistledare är besatt av moskéer, skriver en tidning. Det islamofoba Sverige avviker inte från sin natur. Och de känner väl till Eriksson, den djupa staten. Och så säger... Blir det inte lite skit nu? Helt enkelt. Man kan ju inte säga att den del av jordens befolkning som tror att den djupa staten existerar, eller kanske till och med vet att den existerar, kommer tycka att Jimmie Åkesson verkar skitsmart. Nej. Det kan man inte säga. Jättekonstigt ju. Ja. Som sagt, det var ingen cirkel som han slöt på partidagarna här. Alltså. Han började skissa på en helt ny. Alltså. Vi har kanske bara skymtat början på den. Jag är orolig för hur den kommer se ut när konturerna framträder, skriver Wolodarski. Mm. Ja. Det där får man fundera lite på faktiskt. Och USS Texas underway. Det verkar gå så där i för den djupa staten i Texas. Faktiskt. Angående de här valfusken och så vidare. Mm. Man kan vara helt säker på att båtarna på de här respektive delstaterna då, slagskeppen då, ja, faktiskt, super dreadnought alltså. Mm. Ja, det har du rätt i, Ove Nordberg, faktiskt. Mm. Och den ska vi nog ha en tankningsbild där på. Ett amerikanskt flygplan. Mm. Ja, vad ska man säga?
Konstigt. Och sen dyker BB-39 upp, ja. Ja. USS Arizona. Mm, hon var ju liksom en riktig sån fleeting being verksamhet. Hon var ju aldrig i strid. Nej. Men hon gjorde alla viktiga saker. Mm. Konstigt det där. Ja. Mm. Och det där med ja, Estonia, upperhålen. Ja, Estonia-vibbar kanske. Hur länge kommer USS Arizona att läcka olja? Och varför kan de inte pumpa upp oljan ur det där? Alltså? Ja, konstigt att folk är så intresserade. Mm. Ja, det är grav plats. Man får inte pumpa upp det där. Mm. Det är någon annanstans också. Mm. Men Pearl Harbor var inte det än? Det var ju det. Just det var ju det, ja. De där som dog då, hur? Hur långt kan det där liksom... Ja, kan det vara noga förberett? Ja, men det är klart att det måste ha varit planerat lite grann, för det är inte bara att ta lite båtar från Japan och så åka lite grann åt något håll liksom och så. Visserligen glömde man den strategiska planeringen. Vad det var för utom att dra med USA i andra världskriget som det här syftade till. Mm. Det blev aldrig riktigt klart, om vi säger som så, vad det var för någonting. Nej, och det är fortfarande inte klart. Konstigt nog. Mm. Alltså själva det tänkta resultatet av det där. Mm. Vad märkligt. Faktiskt. Mm. Ja, ja, men det var ju en axelmakt i alla fall. Och så. Och det delades ut sådana här. Ja. Dannebrogar. Men jag menar naturligtvis inte serafimerorna, menar jag. Mm. Jag gjorde det då. Ja. Kejsarfamiljen i Rohiten. Ja. Jaha. Och Birka är på plats i Stockholm. Nu ligger i Frihamnen. Ja, konstigt. Märkligt, märkligt, märkligt alltså. Mm. De här båtarna. Mycket märkliga grejer alltså. Hela tiden. Ja. Och den ska inte ha några bilar heller. Nej. Nej. Ja, jag vet inte. Ja. Jag vet inte, ja. Mm. Tre kvinnor om barnfrihet på SVT. Därför väljer vi att inte skaffa barn. Är det kanske dags att fundera lite på det där? Om vi vill ha ett samhälle eller inte? Liksom. Är inte det en sån grej som vi borde fundera på? Vilka förutsättningar måste uppfyllas för att vi ska kunna ha ett samhälle överhuvudtaget? Vi kan väl säga att barn är nog en del av det i alla fall, det tror jag. Annars lär det inte bli något. Nej. Mm. Samhällets uppgång och fall, jag undrar. Ja. Mm. Ju mer ego det verkar bli i ekvationen, desto mindre långsiktighet tycks det finnas utrymme för. Ja, ja, men det är ju så. Jaha, polisen larmar om att gängkriminella kan ha insiders i bankerna. Och ja, att gängkriminella inte skulle begripa att inte anställa uppenbart kriminella, det får man väl se som rätt givet. Det skulle väl inte, ja, vad ska man säga, de som egentligen borde hållas ansvariga då, på Investor till exempel. Men de begriper i alla fall att de kan inte, om de ska hålla på med de här konstiga affärerna och köra, tvätta pengar och grejer, så då måste de ju ha folk som förtroende. De kan inte ha folk som har varit bankrånare, det kommer ju synas alltså. Det kommer inte bli något bra. Kommer alla att dör något sen. Så det är klart att gängkriminella begriper att man ska inte anställa uppenbart kriminella, det är ju självklart. Det är ju bara så alltså.
Och ja, men ja, det måste man förstå och läsa i det här också. Och ja, bankanställda måste vara mål, eller kan vara måltavlor för gängkriminella. Det har polisen varnat för. Samtidigt finns det tecken på att gängen har så kallade insiders i bankerna. Ja, eller också kanske det är så att det är gängkriminella som äger bankerna. Mm. Men bland banktopparna råder alltså uppfattningen om man har bra koll på frågan. Ja, det tror fan det att man har. Och ja, vi tittar på vilka som blir anställda med säkerhetskollar, säger SBS vd Johan Torgby. Ja, det kan man ju kanske tänka sig. Mm, på ett eller annat vis i alla fall. Mm. Ja, och att bankerna sen inte skulle arbeta med likasinnande på utsidan för flyt i verksamheten, det vore ju rent av att bryta mot arbetsbeskrivningar. Det kan man ju tänka sig faktiskt. Mm. Ja, det är så här med de här båtarna och Titanic, det är ju jättekonstigt nu. Nu är det Kate Winslet här i de här sammanhangen. Mm. Så verkar det ligga någon sån här verklighetskoppling i det här på något vis, jag vet inte. Mm. Ja. Nej, udda. Anders Lindberg, han tycker att det här har varit ett Jimmy moment i helgen då. Och jag vet det fan alltså. Ja. Begreppet Jimmy moment myntades av högerdebattören Kajsa Dovstad i Göteborgsposten. Hon ska vara till Gävle och försökt köpa köttbullar, men istället hitta en närbutik som är skyltad på arabiska och hela smådjur i frysdisken. Jag är i Sverige, ett Sverige som inte känns svenskt och jag gillar inte, skrev hon. Närbutiken blev hennes Jimmy moment då hon instinktivt kände att SD hade rätt. Mm. Det märker hon går i takt här alltså. Det gäller bara att förstå vem som säger vad och varför här nu. Ja, faktiskt. I helgen hade jag alltså Sverigedemokraterna kongress i Västerås eller landsdagar då. Och Jimpasvimpan, han är Sveriges mäktigaste politiker. Lika många vill rösta på honom som på Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna tillsammans, skriver Anders Lindberg. Jag tror Kajsa Dovstads har både rätt och fel. Självklart finns det som upplevt ett Jimmy moment i kulturkrockar det inte har kunnat hantera. Men jag tror det stora bakom SS framgångar är något annat. Längtan efter ett Sverige som fungerar igen efter en tid som har flytt. Och då är det klart att den institutionaliserade korruptionen är väl ingen del i det här. Men eftersom Jimmy har tagit upp så mycket om det för att göra befolkningen medveten om det, så är allt frid och fröjd och god ordning och sådär. Nej, jag tycker inte att det är den vägen det ska gå faktiskt. Jag tycker att en förändring kan bara ske genom att individen utvecklar samhället. Mm. Det är bara så liksom. Det här, ja, fantastiskt alltså. Fantastiskt. Mm. Ja, och det kommer ju naturligtvis bli oerhört svårt för det här gänget att få med sig några människor med, ja, om man ska kalla det för, det är liksom, det där är ingen, ja, men som sagt, det behöver kanske vara så att det är ett verktyg i det här också. Jaha, och vad ska vi säga, längtan efter tåg som går när de ska, brev som kommer fram och vårdcentraler med lediga tid som går att boka, längtan efter känslan av att allt inte enda är en enda stor röra, lite ordning. Mm. Sanningen är att Sverige har gått sönder, inte för att någon närbutik har smådjur i frysdisken utan på grund av politik. Ja. Jag vet inte. Det är ju liksom vanligt folk får lära sig att de
att de sporras till att jobba bättre av sänkta reallöner, sänkt avkast och sänkt sjukförsäkring, medan rika istället arbetar mer om de får höjd lön och stora skattedrag. Och, alltså jag vet inte när det gäller de här frågorna om det där gänget, alltså de är ju liksom inte på banan för någonting. Varför skulle man, det har ju aldrig någon av dem sagt någonting, det finns ju ingen, kan man, de har ju inte deklarerat vad det är för någonting i något som helst sammanhang. Det är ju ingen som vet vad de begriper och förstår av någonting i princip. Mer än hur det går till på horhuset. I statsrådsberedningen. Ja. Och i regeringskansliet. Det är jävligt konstigt. Ja. Och Riksbanken har rekordsnabbt höjt räntorna. Löntagarna skräms att inte kräva mer och vi vänjer oss vid hopplösheten. Ingenting går att göra. Ingen annan ekonomisk politik är möjlig. Men det är en pengar finns som sagt, men inte där det behövs. Ja, Anders. Helt jävla hjärndött alltså. Ja. Men tyvärr är det ju som så att det verkar ju inte Sverigedemokraterna inse att det här systemet är skuldmättat. Och att ingen har sagt någonting i princip. Det är ett ytterligt fåtal från början som började säga det här så att säga. Det är länge sedan nu. Och vad gjorde de här lökarna vid den tiden? För 15 år sedan. Han har varit partiledare i 19. Det är ju så. De fick jättemycket pengar. 6 tror jag det var det. Ja. Men visst, det kan vara ett vehicle liksom. Så kan det vara. Och ja. Men det är väl ingen som på allvar tror att Jimmy Åkesson kommer att föra en diskussion eller en göra en geopolitisk analys eller ja. Det är ju det här alltså. Det måste komma ner från och upp. Det är ju så. Det går inte att sätta toppen på botten. Nej. Det gör inte det. Det måste vara ett skapande av utveckling hela tiden. Faktiskt alltså. Någonting håller på att gå sönder i Sverige var Socialdemokraternas budskap i valet 2014. Och när vänstern var samhällskritisk istället för teknokratisk så vann Stefan Löfven det talet. Den gamle fackföreningsledaren som jobbar på ett investorkontrollerat företag inom det militärindustriella komplexet. Vad fan kan gå fel här liksom? Varför har man inte tagit upp det? Varför har man inte liksom... Vi vill bli som gamla socialdemokraterna. Men vänta nu Jimmy. Vänta. Vad sa de? De gamla socialdemokraterna. Per Albin Hansson har spelat bridge. Har du hört den där Per Albins demagogi groggy? Så vad är det där för någonting egentligen ens? Om det slumpar sig och han får tid. Betyder det ingenting? Så Socialdemokraterna då. Vad sa Notin? Han älskade socialdemokrati men avskydde socialdemokrater. Vad menar han? Det var korrumperat redan då alltså. Jaha. Men det ville jag ge mig. Eller han visste inte ens om det. Ja. Han kanske inte vet om att det är det nu heller då. Jag vet inte. Det skulle kunna vara så eller? Ja, jag vet inte så noga. Konstigt är det i alla fall. Det där är konstigt. USS Constitution, ja. 2012. Queen Mary 2. Hon med bulben där. Också konstigt. Ja, Karlsborg där. Följ med in i fabriken. Alltså där den finkalibriga ammunitionen tillverkas. Tänk när det görs till en regional sysselsättningsfråga. Att kunna ha folk i arbete därför att behålla den politiska makten. Alltså den djupa staten behålla makten över den politiska cirkusen kan vi säga.
Och då måste vi ställa till konflikter för någonstans för att få avsättning för produkterna. Kan det vara så att någon jävel har fattat att det är så det går till? Alltså utomlands alltså. Jag tror inte Sverigedemokraterna har fattat det. Och har de fattat det så säger ingenting. Men bara de får makten så ska de. Ja, som sagt, det ska bli spännande att höra förklaringarna. Det kan jag lova att jag ska följa med intresse och lägga mig i så mycket jag bara kan. Alltså. Och fabrikschefen Anders Gunnarsson här, han säger att ja, vår ammunition är fredsbevarande. Och kan det här handla om folkbildning, tror du? Jag är inte säker, men det kan kanske göra det. Alltså. Ja, faktiskt. Lady Washington, ja. Jaha. Det är speciellt alltså. Mycket dessutom. Och IF Metalls roll i det här med Elon Musk. Ska det handla om geopolitik som han har slagit upp då? Jag är inte säker faktiskt. Men det är möjligt att det är så alltså. Det vet ju inte jag så där helt säkert alltså. Jaha, och Pfizer kom ju på en genialisk idé och de kommer därför lansera ett nytt läkemedel på marknaden som kommer att behandla det plötsliga uppkomna syndromet av hjärt- och kärlsjukdomar över hela planeten och det är som konsekvens av de här vaccinerna. Ja, det där är som det är. Men det är klart, några kanske förstår, andra förstår inte. Och i Expressen får man ju gå lite grann som CNN-partner alltså. Så det blir ju de är ju strategisk partner, var de ju så noga att deklarera på Almedalen där. Och varvid vi var några stycken som undrade om hur det kom sig att de var så intresserade av att proklamera det så öppet. Det kan man ju konstatera så här med facit. Det är rätt uppenbart vad det handlar om helt enkelt. Det handlar om ja, de som är intresserade så skulle jag börja fatta det här någonstans då. Hur som helst, Expressen tar alltså upp det här nu läget i de ja, ska vi säga, reguljära enheterna i Ryssland då, för att låta dem som. Men kannibalerna som strider för Putin i Ukraina. Ryssland behöver mer soldater i köttkvarnen i Ukraina, därför skickar Putin dit kannibaler alltså. Och ja... Jag vet inte. Men det är klart att det finns ju de som fortfarande tycker att det är rimligt och så. Ja. Faktiskt. Jaha. Och ny dolkstöt när pandor lämnar USA. Ja, jag vet inte. Men krävs mer än förnyad pandadiplomati för att rädda relationen mellan världens två största ekonomier. Ja, man kan ju säga att Panda Electronics kanske jag har med sakerna att göra. Ericssons roll i Panda Electronics och den kinesiska kommunistiska partiet. Tänk att inte de har fått på skallen för det. Är inte det konstigt? Men det beror inte på att Xi Jinping är med och koordinerar det här. Nej, det gör det inte. Nej. Och de är ändå inte... Nej, jag vet inte. Det var konstigt ju. Faktiskt. Catch-up-effekten, ja. Och det dök upp en båt förresten, den här Silja Festival, gamla då, sådär. Och går nu under Mega Andrea-namnet. Mega Andrea, italiensk båt alltså. Konstigt italiensk flagg där. Andrea, fanns det en annan italiensk båt som hette, den hette Andrea Doria. Jättekonstigt förstår ni. Då är vi tillbaka vid de här båtarna igen. Italien hade vissa idéer om efter då Il Duce och allt det här med andra världskriget. Alltså, axelmakt förresten till Japan också. Sverige hade nämligen ingen inflytande på axelmakterna. Sådär. Tyskland, Italien och Japan. Inte någonstans. Nej, det var inte så. Nej.
Ja, ja. Men i alla fall, det gick inte så bra för den Andrea Doria som var Italiens stolthet. Och man hade ju massa idéer om det här med kulturutbyten och allt vad det var. Liksom. Mm. Så det bar sig inte bättre då att MS Stockholm då med sin isbrytarstäv då seglade rakt in i sidan på Andrea Doria. Jag ska inte skratta alltså. Det är tragiskt alltså. Men ja, det där var ju en av de mest märkliga historierna någonsin alltså. Det var liksom det sagt liksom på något vis alltså. Ja, konstigt. Ja, och det här med som sagt, det här är inte rätt att komma till vårt land och bygga monument för ja, en främmande imperialistisk ideologi som Jimmy har sagt på engelska. Och man kan ju ställa sig frågan, vem fan är det som är den verkliga imperialisten? Vilka är det som håller på med de här ostindiska kompanierna? Mm. Vilka är det? Ja, jag vet ju inte så noga, men det verkar som att det är något gäng liksom, sådär i alla fall. Ja, och det är ju, situationen i Ukraina är ju liksom som den är alltså. Och Ryssland ja, säger att de skjuter ner ukrainska drönare, och det är nog faktiskt så att de kan skjuta ner hur mycket som helst av det, om de nu lägger sig. Som lägger det som sitt intresse. Och, ja, och finländskt bolag sålde lastbilsdelar till Ryssland. Ett finländskt bolag har exporterat lastbilar och lastbilsdelar till Ryssland under det fullskaliga krigets gång, visar en granskning som YLE har gjort tillsammans med den tyska tidningen Frankfurt Allgemein Zeitung. I affären uppgift har varit värda miljontals euro, och de reservdelar som har sålts är främst i lastbilar från Volvo och Scania, två investorbolag alltså. Mm. Ja. Ja, det är ungefär som att förse dem med vapen på fronten, säger professor Kari Liotto vid Åbo universitet. Mm. Jag vet inte fan. Men det är ju klart, men det är lite styrligt i alla fall alltså. Och ukrainare i Sverige nekar stöd till vinterkläder alltså. Ja, faktiskt mycket speciellt alltså. Och man litade inte på Putin, påstår Ukrainas förhandlare. Och han ville inför, om han vill nu inför, eller vill i alla fall inför omvärlden göra gällande att Ryssland gav Ukraina ett fredsförslag tidigt i det fullskaliga kriget. Det stämmer i sak, berättar Ukrainas chefförhandlare David Arashimia, som annars är gruppledare i parlamentet för presidentens parti Folkets tjänare. Putin har för afrikanska ledare visat upp ett utkast som då togs fram till ett avtal där Ukrainas självbestämmande kringskärs, och det slås fast att landet ska vara permanent neutralt med särskilda säkerhetsgarantier gentemot Ryssland. Kan det vara för att det inte ska komma in ett fåtal svenskar och ställa till det? Man vet ju inte. Ja, var kanske därför de fick tre särskilda rådgivande sändebud alltså. De hoppades in i det sista kunna pressa oss till att skriva under ett avtal där vi intar en neutral position. Det var det viktigaste för dem. De var redo att avsluta kriget liksom vi en gång sa oss vara neutrala, och gav löfte om att inte gå med i NATO, säger David Arashimia i en intervju med journalisten Natalia Mosetschuk som återges av flera medier. Ja, men för det första hade vi behövt ändra grundlagen då från, jag antar då det är 93 vi pratar om eller sådär, för att gå med på det här. Och ja, vår väg mot NATO står inskriven i grundlagen. Ja, det gick de verkligen, ja vad konstigt. Ja. För det andra finns det inte och fanns inte då någon tillförlit till att Ryssland skulle göra som det sa. Ja, det där är ju konstigt alltså. Det är ju konstigt. Mm. Det där är mycket märkligt. De här två sakerna han tar upp här alltså. Grundlagen är, ja. Ja, när kom den här grundlagen då? Tog den ut? Oh. På vilka grunder? Sådär. Ja. Mm. Hur såg omvärldens ratificering av den där grundlagen ut? Mm. Ja, det är där som vi återstår att se alltså.
Sverige deltar inte i möte om kärnvapen nedrustning. Det var ju oväntat. Ja. Ja, nu är vi nämligen ska med i NATO, så då får vi inte vara med. Mm. Kanske folk fattar någonting alltså. Ja. Och amerikanerna står beredda. Ja. Ja. Som sagt, det där med ja. Abeck alltså. Artilleribekämpningen. Ja. Ja. Veteranbilar måste skrotas enligt ett nytt EU-förslag. Ett nytt EU-förslag kan påverka ägarna av äldre bilar, inklusive veteranbilar, och tvinga dem att skrota sina fordon. Direkt förslaget har varit stark kritik från olika håll, skriver Mest Motor. Det handlar om striktare regler för bilskrotning som innebär att bilägare inte längre har befogenhet att bestämma när deras fordon ska skrotas. Det kommer EU-kriterier att fastställa när en bil anses vara förverkad, och äganderätten till fordon kommer att gå förlorad om några av dessa kriterier uppfylls. Staten kan därmed beslagta folks samlarbilar utan att betala något för dem. Som fordonsägare är du skyldig att lämna ifrån dig ditt fordon och ska bötfällas om du inte följer anvisningarna i det här. Ja, vad ska man säga? Ja, och nu Säpo arbetar aktivt nu med att följa terroristerna. Ja. Det är ju konstigt, och ja, jag måste gratulera min yngste son som blev riksmästare tillsammans med Stockholmslaget i judo i helgen faktiskt. Det var väldigt duktigt av Alexander Norberg. Sådär. Och radioaktiva läkemedel ger framgång för miljoner. Ja, det här med radioaktiviteten är ju som det är alltså. Och vad ska vi säga, de här vilda grisarna är naturligtvis i antågande överallt också, helt givet. Och ja, som sagt, när kärnkraftreaktorn stannade, och det här med att bristen på kunskap är ett problem för Riksbanken och också för andra myndigheter som bestämmer över Sveriges ekonomi, säger ju till den. Inte det lite sådär va? Det kan man säga att från en svensk riksbank, så då säger väl det lite grann. Nu kommer vi få uppleva mycket krigshets. För det är ju färdigsnackat om ekonomin alltså. Vi kan inte tänka oss att han kommer något värre. Det kommer ingen skriftligt erkännande om att vi har ljugit, lurats och bedragits i alla tider. Endast en palmstruktdag. Det kommer inte att komma helt enkelt. Nej. Och ja. Och hemlösa tältar naturligtvis i Norrmalmsparken i Kalkutta. Och ja, det är synd om tanterna på SOS liksom. Som får titta på det där. Det är inte så synd om någon som får sova ute. Nej. Och minst 60 vargar föreslås flyttas till södra Sverige. Ja, vad konstigt. Kan det vara genmanipulerat? Jag vet ju inte det. Faktiskt. Ja, och det är mycket om sojaprotein där, men det kan vi väl lämna det här. Och som sagt, de här grisarna är vilda. Och ja, det här är ju speciellt. Alltså man saknar kunskap om hushållens tillgångar. Det finns ingen samlad statistik om hushållens sparande och skulder. Och den här bristen på kunskap är ett problem då för Riksbanken och för andra myndigheter också som bestämmer i Sverige eller över Sveriges ekonomi. Ja, konstigt alltså. Ska man förstå risken med högt belånade hushåll, det är ju viktigt och bra att förstå om de också har ett sparande, för det är ju klart att då minskar ju risken, och det har vi alltså inte, säger riksbankschefen Erik Thedéen. Ja, man kan kanske säga att sagan om riksbankerna är slut nu. Det är bara så. Det finns liksom inget annat. Och det får man nog säga är lite udda, uttryckt lite milt alltså. Ja, och för första gången sedan 22 lämnar alltså Riksbankens styrräntan oförändrad alltså. Och det är då till det en säger de numera bevingade orden. Alltså det finns något i den här inflationsprocessen som vi inte riktigt verkar förstå, säger han i Ekos lördagsintervju. Det är ju konstigt hur det kan bli så. Faktiskt. Jättekonstigt. Ja, man undrar ju nästan alltså.
Och elmarknaden har som sagt skakats av ett enormt budhaveri alltså. Och det får man ju säga är någonting med den här prisbildningsmekanismen. Jag tror jag menar den här påsen faktiskt. Mellan produktionsledet och konsumtionsledet. Mm. Det är någonting som är alldeles galet. Det verkar som ekonomin är så att säga, färdig. Det finns så det räcker nu. Alla borde kunna se det här. Alltså. Det är bara så. Faktiskt. Och ja, kära vänner. Vi kan väl konstatera att vi har kommit i mål. Och det här med det svenska folkets förträngda minne på, som den förra. Det finns alltså en engelsk variant på det här. Alltså. The Swedish Tigers Repressed Memories Part 1. Och den tycker jag ni ska se så här i tider av Warburgbanker och annat alltså. Och ja, med det så kan man väl säga att vi har kommit igenom det här. Och ni ska ha ett tack för att ni har lyssnat. Och ni är alldeles fantastiska. Och det är något så otroligt speciellt att få göra det här tillsammans med er nu. Men nu höjs kraven lite grann. Nu måste man tänka lite längre utanför igen alltså. Det är vårt sätt att gå framåt. Att gå utanför. Att gå längre ner i kaninhålet som vi började med. Så, och med det kära vänner så önskar jag er en fantastiskt trevlig måndagkväll. Och så hörs vi senast på onsdag. Trevlig kväll.